filmade riktigt bra. Och det är ju sån här Big Brother-filmning. Ja. Försiggården och hanky-panky där bakom. Det gör det alltid på Big Brother när det ser ut så på skärmen. Ja. Och? Då är man tyst. Nej. Om du trodde det när du blev ihop med mig så då trodde du fel.